direktör Malling. Ja, vad ska det här betyda? Ja, det är Mats Lehnen som har som professor kompisen med myndigheterna. Förlåt? Vill det vara sen som då håller med. Ja. Kan vara sen som man då lever farfäst med Malling. Bela barn. Vilket då? Ja, Bela barn. Har ni det? Nej. Har ni sett dem? Nej. Det är mycket intressant. Belfar finns i Singapore och Beneluxländerna till exempel. Jaså, ja. Ska vi gå och hälsa sen? Lyssnare som ni då flesta säkert har upptäckt så finns det ju då en hel del att, ja, att erinra om detta. Till exempel då den här Bela Vansen. Om man nu får säga en sån sak. I Strömberg. Ja, Strömberg. Ja. Ja. Sådär. Ja, nu är jag också TV-pirat. Ja. På natten i ett mörkt hus såg jag dagens första ljus, men ingen såg mig. Jag växte upp i lönndom och hämlade mig fram till varje ny grej. Hemlig. Jag är maskerad, förtäckt, och ingen har knäckt vem jag är. Ingen vet min ålder och ingen vet mitt namn, för det är hemligt. Hemligt. Och än har ingen spårat adressen där jag bor. Jag vet det själv knappt. Hemligt. Står jag i katalogen när är min dolda telefon. Maskerat, förtäckt, och ingen har knäckt vem jag är. Hur ni än frågar och ber säger jag ingenting mer. Hemligt. För jag är nämligen en speciell hemlighet. Det är hemlighet med hemliga mig. Speciell hemligen. Och det är hemligheten med hemliga mig. Timmen är sen. Och kaffet
TV-piraternas bidrag till Eurovisionsschlagerfinalen 1984. Barneli Burde sjöng en snorhet. Och nu ska vi höra juryns utslag. Vi börjar med att ringa till Paris för att höra hur det står till i Paris. Vi ringer på telefonen, flyttar den dit, vi ringer. Hallå Paris, är ni där? 0 poäng. Åh, 0 poäng för Anneli Brudé. Vi ringer till Italien i Rom. Ja, vi tar Italien. Hallå, Italien är där. Jaha. 0 poäng för Anneli Brudé. Och vi tar nu även hör Danmark. Danmark, är det där? Köpenhamn, kan ni höra mig? Danmark. Hallå Danmark, ja. Vad har ni för poäng på Anneli Brudé? 0 poäng där också. Aj, det blir 0 poäng här också kanske. Vi ska nu höra med Tyskland. Tyskland, Berlin. Hallå Berlin, är det där? 0 poäng överallt. Åh, stackars lilla Anneli Brudé. Bara 0 poäng. Bättre lycka nästa gång. Tack och adjö.